Du har väl inte missat att du kan hitta min grymma merch på pandai.se. Au! Ajajaj! Den här killen har sprungit ute på en stor äng och så ramlade han på ängen och han ramlade rakt in i en taggbuske. Men vi ska suga upp alla taggar där, för att det är en tagg kvar där. Ska vi suga upp den också, tycker ni? Ja, men det är klart vi gör det, mina vänner. Vi måste hjälpa honom. Nice doodle. Men det vi behöver göra nu är också att ta på raklöder. Nej, vad är det där för någonting? Är det julskubb? Nej, det är tomteskubb. Nej, jag vet inte vad det där är, mina vänner. Men okej, det var någon form av medel så att det skulle sluta klia och göra ont. Sen sätter vi på ett plåster, då drar vi upp från och ner och så är han glad, mina vänner. Så det här är fjärde delen av Master Doctor och vi ska fortsätta. Oh my god, inte den här igen. Vi ska försöka ta bort de här rackabajsarna. Kommer ihåg när vi såg de här i förra avsnittet, mina vänner? Jag vet inte riktigt vad det där är fortfarande, men jag tror det är någon form av bakterier. Ni vet att man blir sjuk, man blir hostig och så vidare. Då är det bakterier som sätter sig kanske i halsen, vad vet jag. Vi ska ta bort de bakterierna. Okej, jag är inte så utbildad inom läkarkonsten. Jag borde vara den som är en doktor. Oh, hon kan sjunga igen! Tjena, tjena! Jag heter Tommy och vänta nu. Hon ska göra ett form av test, mina vänner. Och vi ska se nu. Vi ska dra rätt grej till rätt platta. Vänta nu. Den rosa borde gå till den rosa. Tommy, tänk nu! Okej, vi ska faktiskt hjälpa den här tjejen. Varsågod den här? Det gröna. Och den där ska till orangea. Kom igen nu. Kom igen nu. Och så den där till blåa. Och nu ska vi se här. Hon ska gå här. Vi ska göra tester på henne. Hon har nämligen haft lite ont i kroppen och så vidare. Och vi måste se. Vad är det med henne? Vad är det något fel på henne? Är det inte något fel? Men hon verkar må toppenbra. Den här personen ser inte ut att må så bra. Han har också gått på en spik. Kommer du ihåg förut när det var en annan person vi skulle dra ut? Ouch, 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 ouch. Ta det väldigt lugnt nu. Okej, jag ska ta ut den. Den här spiken är ganska rostig också, vilket inte är särskilt bra. Okej, jag ska bara göra sådär och sådär. Och så drar vi ut den. Kom igen nu, kom igen nu. Sådär. Okej, okej, okej. Det här kanske kommer att smärta lite grann, men vi måste faktiskt ha på lite lim här. Vi måste limma ihop foten också. Foten måste limmas ihop. Jag menar, man kan inte ha ett sår som är öppet. Vi måste limma ihop det. Och så sätter vi på ett plåster, boomly bang, och ett second plåster. Och där har vi löst fallet. Åh nej, han ramlade, doktorn ramlade rakt i blodpöl. Åh nej, mina vänner, jag vet inte riktigt. Många av de här omgångarna har vi redan spelat, eller en variant av det i alla fall. Och vi är på level 50, jag vet inte hur många levelar man ska spela innan man har gått max level i det här spelet. Men det känns som att vi borde vara max level ganska snart. Okej, så där, då har vi tvättat händerna, snyggt i dull. Och då ska vi ta på oss handskarna. För det är väldigt viktigt att man har rena händer när man ska utföra en operation. Så där, perfekt. Då har vi löst det där, mina vänner. Nej! Tomten, mina vänner, det är snart jul. Eller ja, det börjar närma sig jul i alla fall. Det är november nu. Och tomten måste vara i sitt livs bästa form just nu. För det är bara en dag om året han jobbar riktigt hårt. Och det är på julafton. Så vi ska försöka hjälpa honom nu, mina vänner. Det verkar som att han har ont i magen. Okej, vi behöver ha på lite smet här på tomtens mage. Jag tror att vi ska göra en mammografi. Eller vad heter det på någonting? Vi ska kolla vad som finns i hans mage. Tänk om hans mage är fylld med paket eller någonting. Han kanske har ätit upp alla era paket så att du inte får någon julklappar i vinter. Eller julklappar i jul. Vi kollar det i alla fall, mina vänner. Så vi drar den här. Jag ser ingenting nu. Ser ni någonting, mina vänner? Hallå? Det är helt vänta, där ser jag någonting. Vad är det där för någonting? Vänta nu, vänta nu. Vänta nu. Har han ätit alla pepparkakor? Skojar du med mig? Det är därför hon har ont i magen. Åh, tomten åt alla pepparkakorna. Jag visste väl att tomten var riktig godisälskare. Eller kakälskare. Strunt samma. Vi måste fortsätta vårt jobb här som läkare. Som en doktor, mina vänner. Okej, vad är det här för någonting? Ursäkta mig, jag vet inte vad hon ska göra nu. Oh, vänta nu, ska hon kolla sin syn kanske, är det hon ska göra? Okej, där någonstans ska vi ha. Oh nej, okej, vi ska fixa hennes tänder. Hon har haft lite problem med sina tänder, mina vänner. Hon råkade ramla på en trapp och så ramlade hon ner sig flera steg och så slog hon rakt ner i en liten kant och hennes tänder har varit lite snea. Så vi måste sätta dit den och den ska dit och så hörntanden där sitter lite snett också. Upp med dig och sen så tar vi den sista tanden också. Sen borde hon vara glad, hoppas jag. Ja! Okej, då träffar vi den här killen igen. Jag tror vi träffade honom förut. Och vi behöver ta bort alla grejer han inte kan ha på sig. För han ska åka in i sin maskin som ska scanna hela hans kropp. Och då kan han inte ha massa sån här grejer på sig. Det fattar du väl. Bort med klockan, bort med bältet. Och då tror jag att... Vänta en sekund, är du? Vänta en sekund, är du? Vad är det vi ska göra? Ska vi trycka på något? Ska vi trycka på hans huvud? Okej, lägg ner huvudet. Och så lägger vi armen där. Okej, så tar jag din vänstra arm också. Är det okej att jag lyfter på den? Okej, det verkar så. Så vi lägger den där. Och så ner med vänstra benet. Och även ner med ditt högra ben. Och nu tror jag faktiskt att vi är redo att skicka in i maskinen här. Och du kommer aldrig någonsin komma tillbaka igen. Jag skojar bara, vännen. Du ska bara in här. Det kommer låta lite grann. Sen kommer allting vara frid och fröjd igen. Okej, så välkommen in i maskinen. Bye bye, kompis. Åh nej, inte du igen. Rackars bananer. Ofta ska jag säga till dig att du ska vara ute i skogen och leta efter de här läskiga aliens
spindlarna. Jag vet inte vad det där är, om jag ska vara helt ärlig. Det ser ut som en alienspindel, tycker ni inte? Ge en tumme upp på det här videon ifall du också håller med om att det där ser ut som någonting som kommer från yttre rymden. Och borde det inte finnas här på planeten jorden? För det ser ut att kunna... Vänta, jag ska försöka sikta där. Okej. Vi lägger ner attacken med säkert i den här lilla skålen. Så där, du får bo där så länge. Och sen sätter vi på ett plåster. Jag tror inte mina vänner att det här plåstret kommer att hjälpa honom. Det är en alienspindel som har bitit honom. Vem vet vad det där är för konstigt gift den har i sig? Men du kan vara lugn. Absolut, det här kommer att ordna sig. Och nej, jag hade helt fel. Vi måste hjälpa den här personen som sitter i... Ja, så ligger den här vagnen nu. Okej, han behöver hjälp. Han behöver väldigt mycket hjälp, mina vänner. Under tiden ska vi försöka fånga de här flaskorna som kommer upp. Det ser ut som att det är flaskor med vatten. Eller så är det flaskor med mjölk, jag vet inte riktigt. Vem är det som öppnar alla de här dörrarna? Det är inte särskilt smart att öppna de här dörrarna när jag, en högst framstående doktor... Ah! En högst framstående doktor försöker hjälpa människor i nöd här. Ursäkta mig, kan ni flytta på er? Jag försöker bara ta mig fram här i lugn och ro. What? Okej, ta det lugnt här nu. Där var en dörr, där är en dörr. Och vi ska in här, mina vänner. Och jag tror vi officiellt kommer fram till operationssalen. Och då framme vid operationssalen, mina vänner, så ska vi prata med den här killen. Han säger att han har lite ont i magen. Så jag ska dra upp din tröja sakta men säkert här och kolla vad det är. Okej, vi ska börja med att lyssna lite på ditt hjärta. Okej, jag har ingen hjärtslag. Jag antar det är en bra sak, eller? Det är kanske en dålig sak. Sen ska vi kolla din mage. Kanske vad är det där för någonting? Vänta, lungorna kanske. Nej, lungorna sitter ju här uppe någonstans. Där sitter lungorna typ, okej. Okay. Lungorna, kolla här nu. Så magen 9 av 10, väldigt bra mage. Det jag inte riktigt vet är 9 av 10 också. Och lungorna 8 av 10. Den här som inte jag vet, mina vänner, skriv ner i kommentarsfältet. Vad är det där för någonting i kroppen? Jag vet faktiskt inte. Jag borde veta det, det satt på sidan typ. Och det är inte lungorna. Okej, sen ska vi leta efter, är det där magsäcken? Är det magsäcken, mina vänner? Vi ska leta efter magsäcken och den är 8 av 10. Men då hade du inte ont. Allt är frid och fröjd. Okej, här har vi en tjej som heter Alice och hon har tyvärr brutit benet. Men det positiva, mina vänner, är faktiskt att vi kan ta bort hennes ben idag. Nej, inte ta bort hennes ben. Ta bort hennes gips från benet. Okej, och till min hjälp har jag en motorsåg. Okej, det låter fullt normalt att såga upp hennes ben, eller hennes gips med motorsåg. Men jag ska vara väldigt försiktig. Jag borde inte prata under tiden jag gör det, för jag har väldigt svårt att koncentrera mig med att prata och göra saker samtidigt. Okej, jag ska köra lite där. Vänta, vad händer om jag... Oh my god, vänta, jag kan såga här också. Jag borde inte göra det, mina vänner. Okej. Vänta, kan jag skriva mitt namn på hennes ben? Okej, det är typ omöjligt att skriva mitt namn. Strunt samma, vi måste fokusera på rätt sak nu, mina vänner. Och vi ska försöka skära av hennes fot här. Nej, skära av hennes gips vid foten, menar jag. Det var exakt det jag menar. Boom! Då tror jag att vi kan knacka bort gipset. Väldigt sakta nu, väldigt sakta. Kom ihåg det, hon har brutit det, men det ska vara läkt nu. Okej, vi tar bort den. Tänk vad skönt, mina vänner, att få ta bort gipset. Det måste ha kliat jättemycket under benen där. Jag vet inte riktigt vad du har gjort med din tå, min vän. Men... Doktor Thomas ska hjälpa dig. Jag ska börja med att avlägsna det här. Det ser ut som något. Det ser också ut som skulle vara någon utomjordingsgrej. Och så polerar vi bort den där rackabajsaren. Du är inte den första jag hjälper till med den här konstiga tåverksamheten där. Utan det var en tidigare som också hade det här. Så vi polerar bort även det lila. Vad är det lila? Är det nagellack? Väldigt fint nagellack måste jag säga, vännen, att du har. Men det ska bort. Det måste bort nu, tyvärr. Jag tar bort det. Och då är vi klara! Och vi nådde level 60, mina vänner. Jag vill tacka så jättemycket för att ni kollar på den här videon. Glöm inte att tumma upp på den här videon ifall ni gillar det jag gör. Och hörni, vi ses snart igen. Glöm aldrig bort era små rackabajsare. Okej! Hej då!